För att backa bandet då, så var det inte riktigt så att man inte kände något stöd i skolan. Det var ju också den roliga minnesbilden när rektorn sa liksom i skolradion då att vi har en DM-segrare på våran skola till exempel. Och det är klart att släkten har ju alltid backat upp och kompisarna omkring. Men, ja, men däremot har det inte gått att genomföra tennis kanske fysiskt sett på skoltid. Nej, så då ska man ju vara riktigt, riktigt intresserad om man ska köra det på eget race. Där hade ju kanske fotbollen och hockeyn mycket gratis då. Men jag får intrycket ändå av den historia som du berättar om ditt liv fram till den här punkten, att intresset var så pass genuint att du ändå kunde träna och liksom utvecklas ganska bra på egen hand dessutom. Nu var det inte kanske då på egen hand själv, utan det var ju då inom, på den tiden i Gällivare tennisklubb som det hette. Och det var en väldigt trevlig, mysig klubb. Sen var det ju en liten klubb jämfört med monsterklubbarna här i stan. Jag menar, jag var den enda i min ålder och den som var yngre var 2 år yngre. Och den som var äldre var 3 år äldre. Så att det var ju inte så att det var 10 stycken 72 år precis. Men det var ju ändå bra sammanhållning och väldigt, väldigt bra. Sen hade vi ju begränsade, vi hade ju ingen tennishall, så det var ju begränsade möjligheter att träna. Det kanske är det som gör att intresset alltid har funnits kvar. Man brände sig liksom inte, utan det var väl snarare åt andra hållet, att man önskade kunna få mera träningstid. Okej. Men då spelade jag på somrarna 100-tals timmar spontant också. Det vet jag man pratar mycket om i klubbarna idag, att man saknar helt nästan den. Ja, det här egna engagemanget och egna drivkraften ibland. Och så finns det ju möjligheter. Men det är så bra organiserat så att en del... Man glömmer nästan bort det, att det finns. Hur såg fysträningen ut på den här tiden? Engagerar ni er i någon form av styrketräning? Eller var det mest kondition och teknikträning för tennisen? Fys förr i världen var väl egentligen att klubben spelade innebandy möjligen och kanske gick ut och sprang i bästa fall. Det har varit det här med snabbhet och kondition och det har ju alltid varit hett. Men det här med att träna med vikter och det har väl egentligen då i alla fall varit ju väldigt tabu. Just det här med oron att man kanske blir stel till exempel, orörlig, att det skulle vara mera negativa. Men det var ju på den tiden när man bara spelade tennis och man satsade på tennis, och det fanns ju kanske varken tid eller intresse eller kunskap att göra någonting annat.